Nej, men vet du, vi kör faktiskt vidare. Jag har ändrat uppgiften här on the fly. Istället för att säga att något nollställe är z lika med 2, så säger jag att jag har en faktor z minus 2. Det är egentligen samma påstående, men då kan jag testa att du kan det här med faktorsatsen någorlunda. Det är samma påstående, att det är faktor z minus 2 och att jag har ett nollställe z lika med 2. Så då kan vi sätta in p av 2. Sätt in z lika med 2, se vad det blir här. Det blir 2 gånger 8 plus 4t plus 6 minus 14 lika med 16. Det ska vara ett plus. Plus 6 minus 14 plus 4t. Det ska också vara ett plus. Värst vad slarvigt jag skriver. Som är lika med, det här är alltså 22. 22 minus 14 blir det 8, det. Det stämmer, va? 22 minus 10, det är 12 minus 4 till, det blir 8. 8 plus 4t. Ja, p av 2 lika med 0 är samma sak som att säga att 8 plus 4t lika med 0, vilket ger oss att t är lika med minus 2. Så kan vi ta och redovisa det här. Det här är det som vi måste ha. Det var ganska snabb lösning här. Och det är bra, för den ska få plats på en servett. Faktor z minus 2 är samma sak som att säga nollställe i z lika med 2. P av 2 lika med 0 betyder att, vad hade vi här nu då? 2. Nu håller vi på att skriva utanför bilden här nästan. Simmar ur bild. 2 gånger 2 upphöjt till 3 plus t gånger 2 upphöjt till 2 plus 3 z minus 3 gånger 2 tusan, nu har jag slarvat på servetten här. Minus 14 är lika med 0. Och det är samma sak som att säga att, nu tar jag och gör ett snabbt steg här. 8 plus 4t lika med 0. Vilket är samma sak som att säga att t är lika med minus 2. Svar. T lika med minus 2. Tada! Det var det provet. Hoppas du har haft lika kul som jag. Vi ses i nästa avsnitt. Det ska handla om derivater, integraler och lite sånt här saker. Vi ska faktiskt ta och kolla på något som heter dubbelintegraler. Och nosa lite på trippelintegraler. Det kommer bli sjukt spännande. När vi väl kommer fram dit. Men en sak i taget. Hej då!